Jag blir anfall bara att titta på ett studsande. Du, jag vet att ni har vunnit massa tävlingar tidigare. Men vad är det som är så speciellt med att vara med i Talang? Ja, men i Talang är det som bredd. Ja. Alla gör ju liksom något olikt. Vad sa du? Alla gör ju något olikt. Ja, just det. Just det. Alla, ja, alla är jättetrevliga. Ja, trevligt. Tack så mycket. Hör du, Tobbe? Ja. Ja, nu ska vi ta och lyssna på vad juryn tycker. Ja, hörni tjejer. Jag tycker att ni var bättre förra gången. Och det är ju lite fel ordning. Ni är fortfarande väldigt bra och väldigt tajta. Men jag vill ha en lite mer utveckling för att tycka att det är värt 500 000. Så jag röstar. Ja, jag kan väl hålla med Johan. Vi hade en dansk förra veckan som var väldigt bra. Som jag kryssade och som var bättre än er. Men ni har charmen. Det kommer man långt på. Jag gillar er kreativitet, ni syr egna kläder, det är fart och fläkt över er och det är väldigt, väldigt showigt. Dock tycker jag inte att det här håller som shownummer. Men, den här får ni för er talang. Vill du att Duracell-tjejerna från Dalsland ska dansa sig ända till final? Ring 099 402 01 eller smsa sweets till 72 400. Ja, är ni nöjda med juryns utlåtanden? Ja, sådär. Sådär, ja. Ja. En stor applåd för The Sweets! Tack så mycket.